Då ska jag beräkna det här. Jag ser potenser multiplicerade med varandra. Jag kan använda mig av den räkneregeln. Så får jag 5 upphöjt till den första exponenten minus 1. Plus den andra exponenten som är 4. Plus den tredje exponenten som är minus tre. Så. Olika tecken efter varandra ger ett minustecken. Så jag får 5 upphöjt till minus 1. Plus 4, minus 3. Så det här resultatet blir 5 upphöjt till minus 1 plus 4, det blir 3. 3 minus 3, det blir 0. Så 5 upphöjt till 0. Och allting upphöjt till 0 så länge den här basen inte är en 0 är ju 1. Så här får jag resultatet 1 på den här beräkningen.